Okay, nästa. Beräkna värdet av 80 000. Så. Multiplicera med 0,97. Upphöj till x, alltså x är 8. Så skriver vi 8 där. Det skulle avrunda till hela 1000. Man skriver först den jag får. 80 000 multiplicera med 0,97. Upphöj till 8. Då fick jag 62 699. Okej, hela 1000. Då blir det 63 000.